En tillgängligare natur vill utveckla naturkartan och göra det enklare och roligare för rullstolsburna att komma ut i naturen. Vi jobbar idag med kommuner och länsstyrelser som har mycket tillgänglig natur att presentera. Men de, liksom vi, behöver bli bättre på att nå ut med den informationen. Och det är där vi tror att vi kan lyckas med om vi vinner det här projektet.